Hur har det varit att se sig själv i tv nu, Carolina? Oh, en pesh, men jättekul. Och nerve-wracking. Alltså verkligen, jag hade hög puls. Och mina nära och kära hade hög puls. Kanske ännu högre. Men det var kul. Det är jätteovant. Det är jätteläskigt, tycker jag. Det är så här obekvämt att sitta och säga. Jag har gått iväg lite grann när det har varit min tur att sjunga och sånt där. Hur tycker du att du har framstått? Som en... nej, men verkligen kanske inte riktigt som den jag är. På riktigt. Vad saknas? Väldigt, väldigt mycket. Det är ju bara skrapat på ytan. Så. Men så är det ju med oss alla. Det är så kort tid som ska fördelas på så himla många. Så att, jag ska gå in för att visa, kanske snarare förändra den tandstämpel som jag har fått, som inte alls stämmer. De har väl valt att visa de sidor som har märkts mest, liksom, som har varit mest tydliga. Vad är det för sidor hos dig? Jag vet inte. Att jag är lite liten och typ den lilla söta. Sådär. Jag vet inte, det finns väl kanske lite mer än så. Hur skulle du beskriva din stil? Min stil? Ja, jag har ju fått höra att jag är väldigt lik Ikke Danielsson, vilket jag då inte kanske kan hålla med om. Men ja, jag ska väl ändå ta det som något positivt, för hon är väldigt folklig och jag tycker hon är otroligt duktig. Men... Min stil? Jag har lite rockstil, så här hes röst. Sen älskar jag 80-tal. Jag gör min grej och det är mycket glädje och energi. Och sen tycker jag väl i sådana fall att min styrka är att kunna leverera en text på ett annat sätt. Att jag har mycket känslor inom mig. Hur liten och söt är du egentligen? Jag är inte så liten och söt, jag är stor. Tror du om dina fyra konkurrenter? Mina konkurrenter? De är underbara, gulliga, söta, snälla, hjälpsamma. Och du ska slå ut dem? Och de är bra, så det är inte alls bra för mig. Vad ska du sjunga för något? Jag ska sjunga Simply the Best av Tina Turner. En av mina idoler. Också 80-talare. Jag ska säga en sak som är viktig. Alltså, om jag ska förlora från någon, jag ska förlora från den bästa. Så det är jag är nöjd att jag har kämpat så långt. Så överhuvudtaget, allting som ska hända en dag. Jag ska tänka att jag är vinnaren. I'm gonna do my best. Simply the best.